Hej, Elsa här från Elsas bokkille. Det är dags att berätta för er vilka böcker jag upplevde var de sämsta böckerna för 2023. Jag ska vara ärlig, jag hade faktiskt lite svårt att samla ihop 10 sämsta böcker. För att, jag hade hoppats på att det skulle vara lite mer passion i mitt hat för de här böckerna. Men det är bara några stycken. Andra är såhär, nej, de gav mig inte så mycket. Så jag har haft ett väldigt bra läsår 2023 i rent, bra läsupplevelser. Men jag har samlat 10 stycken böcker som jag tyckte var inte så bra. Som jag inte rekommenderar. Så vi kör igång på en gång. Det finns ingen speciell ordning här, utan jag bara kör så som jag har tänkt ut dem, eller vad man ska säga. Katten som räddade böcker av Suzuki Natsukawa. Jag älskar ju japansk litteratur. Jag trodde att jag skulle älska den här. Lite magisk realism. Det handlar om böcker. Det är en ung man som tar över ett antikvariat från sin pappa eller farbror eller något sånt där. Och det visar sig att det finns en katt som kan prata och som då ska hjälpa honom att rädda böcker. Det låter jättebra. Jag trodde att det skulle bli en 5-stjärnigt liksom. För hur kan man inte älska en sån här bok? Men det föll ganska platt faktiskt. Det var liksom det var så konstigt, saker och ting blev klart så snabbt och alla de här utmaningarna var inga utmaningar. Det fanns liksom ingen riktig hjärta i den här boken som jag önskade att jag hade. Jag förstod inte så mycket. Alltså, nej, ingen bok för mig. Helt enkelt. Sen i början av året, alltså för 1 år sedan, så gick jag igenom och blev överlycklig när jag hittade serien Hunting Danielle av Bobby Hons. För att då det är lite löjlig spökdeckare. Inte deckare, kanske deckare. Men det handlar om Danielle som ser spöken. Hon ärver ett hus. Och första boken är fantastisk, jättekul och rolig. För att ägaren till huset är kvar, så hon måste deras jargong är ganska kul i alla fall. Men bok nummer 2 i den serien, The Ghost Who Loved Diamonds. Oj, vad svårt det var att ta sig igenom den boken. Och det var väldigt mycket att det finns väldigt mycket som är dåligt med den här serien. Den är inte bra, det är inte kvalitetslitteratur, utan det är bara mysigt. Men det som var det värsta är ju uppläsaren, hon är inte så bra. Och när hon skulle göra kusin, nej, det här var inte bra. Nej, jag hann bara läsa 4 av de här i böckerna. Nej, det här var inte bra. Gud, vad. Nej, det här var inte bra. Jag var arg. Sen har vi en bok som var en damma av-bok som jag gav bort. Vishnys död av Manila Suri. Det blev en damma av-bok och en världslitteratur. Jag befann mig i Indien, också lite magisk realism. Vishnu är döende i trappan. Man får följa med honom och hans han händer honom. Och så får man följa med det som händer i huset också. För det är väl ett hus där 2-3 olika familjer bor. Och på trappan medan Vishnu, som då inte guden Vishnu utan en karaktär, en man, ligger för döden, ingen märker det, så händer det mycket drama i huset. Och det var väldigt rörigt. Och det var så osympatiska karaktärer. Jag hade hoppats på lite mer filosofi, lite mer såhär för andlighet. För han ligger ju där och minns tillbaka i sin liksom, mellan livet och döden. Men det blir flummigt bara. Gud vad flummigt det var. Liksom, jag bara fattar inte vad jag läste för någonting. Och sen var de här draman mellan de här familjerna. Det var så ointressant. Det var så tråkigt. Den här boken fick åka ut. Nej tack. Varje månad så låter jag ju slumpen få välja en bok jag ska läsa. Och en av månaderna så valde den Romanov av Nadine Brandes. Och det här är en bok som handlar om Romanov-familjen. Och det finns lite magi i det här. För att Anastasia får med sig någonting från sin pappa. Hon flyr med det här. Det är tydligen en magisk formel. Men hon kan inte använda den. Hon ska fly med den. Det är liksom, gud, det hände ingenting. Det hände ingenting. Jag var så uttråkad. Och det var så fort man tror att nu ska storyn vända så föll det platt. Jag tror 2-3 gånger. Jag har gjort en läsvlogg så jag länkar ju allt sånt här i beskrivningen. Så ni kan verkligen höra mer av vad jag tycker och tänker. Men det var så tråkigt. Det var liksom, jag trodde det skulle vara mycket mer action. Det hände ingenting.
ingenting. Så jag var uttråkad helt enkelt. Jag hade en bokutmaning där jag skulle ta mig igenom alla nominerade i Goodreads Choice Award i kategorin Mystery Thriller. Den här boken har jag rantat om jättemycket. Det finns videobevis på det. Jag länkar det i beskrivningen. The Family Game av Catherine Steadman. Allt med den här boken var dåligt. Allt. Exakt allt. Jag trodde den började inte ens bra. Jag vet inte, jag var så arg. Vi får följa med en kvinna som då ska gifta sig med en jättefin och rik man. De är jättekära. Och sen så blir hon bjuden till hans familj. Och pappan i den här familjen då, för de här är en rik familj och väldigt mycket old money. Så de har väldigt mycket makt. Och den här pappan i familjen säger, hej du kom, så har vi ett prat med oss två. Han bara, alltså jag ger dig ett kassettband. Och där kommer jag berätta någonting för dig och jag vill att du ska liksom lyssna på det. Och allting förändras när hon har lyssnat. Alltså, nej, jag orkar inte berätta, den är så dålig. Som sagt, jag länkar beskrivningen i beskrivningen nere, så länkar jag min läsvlogg där. Hur mycket jag rantar av den här. Det här var den sämsta boken of all time. Alltså inte bara 2023s sämsta bok, utan sämsta boken jag har läst någonsin i hela mitt liv. Så, wow, den är sämst. En bok som jag också tror att jag hade för höga förväntningar på var Bärarna av Jessica, Schifauer, kanske man uttalar det. Och jag gillar ju Schifauers hennes ungdomsböcker. Det här är hennes första vuxenroman, en dystopi. Där i den här världen så finns det bärare och spridare. Det är en virus som går runt och bärarna det är kvinnor och spridarna är män. Så man har skilt på könen. De får inte leva ihop och det ska vara politiskt, det ska vara, jag förstår vad hon försöker göra men det funkade inte. För att världsbygget kom inte fram, det verkar vara jätteintressant världsbygge som hon har liksom skapat, eller hennes värld och så, den här dystopiska världen. Men den kommer inte fram ordentligt, jag vet inte riktigt vad reglerna är, rörig. Tyvärr, jag trodde jag hade för höga förväntningar, jag trodde verkligen att jag skulle gilla den. Men nej, jag gjorde inte det faktiskt. Den fick åka bort. Och sen nu en bok som faktiskt är jättepopulär och typ alla älskar den. Testamente av Nina Wähä. Jag köpte den på second hand. Tänkte att ja, nu ska jag läsa den här. Alla älskar den. Jag ska få en bra läsupplevelse. Den är nog ganska tjock. Och man får följa med en familj liksom. Där tjejen i familjen, dottern i familjen åker hem tillbaka till byn till sin mamma och pappa när hon inser att hon är gravid. Och sen så får man följa med, de är 12 syskon tror jag, 14 beroende på hur man räknar, för 2 är döda. Och så får man följa med deras uppväxt samtidigt som man får följa med nutid också. Och det är så... Det var inte bra helt enkelt. Jag gillade inte den här så... Jag förstår varför folk gillar den. Den är välskriven, otroligt välskriven. Och det var liksom inte rörigt, det kändes inte rörig. Utan otroligt skickligt skriven att liksom skildra 12 stycken syskon. Och liksom deras syn på deras pappa och mamma och barn och varandra. Och liksom hela barndomen. Otroligt bra uppväxtskildring. Så jag tycker att den är välskriven. Men det var någonting som inte klickade med. Jag gillade den inte alls faktiskt. Jag tror att jag var lite såhär, jo men lite grann, jag förstår. Alltså, men nu så här i efterhand, jag bara nej, jag tycker inte den var bra alls. Nej, jag gillar den inte. Nästa bok tror jag det handlar väldigt mycket om att jag var besviken. Och jag pratar om Nakanos second hand butik av Hiromi Kawakami. Jag gillade hennes Senseis portfölj, den tyckte jag var jättefin och bra. Det här får vi följa med en second hand butik och de som jobbar där. Jag trodde att man skulle följa med. Men jag trodde det skulle vara mycket mer djup i berättelsen än vad det var. Jag förstod den inte riktigt. Det fanns någon slags kärlekshistoria som jag inte alls förstod mig på. Jag förstod mig inte på karaktären. Jag förstod inte vad berättelsen ville liksom. Vad är det den vill berätta liksom? Vad är det? Och det var så lite om... Det var så... Det var fel fokus för min smak. Så jag tror att jag skulle få liksom, om folk som kommer in och tittar på second hands butiken, köper någonting, lämnar någonting och deras liksom livshistoria och integration, eller vad heter det, och deras liksom livshistoria och deras öden så. Men det var mycket om den här kärlekshistorien som jag inte fattade, och så var det andra grejer som inte hade med någonting att göra. Nej, jag blev besviken för att jag tyckte om
portfölj, alltså ett senseisportfölj så mycket så jag tänkte att den här kommer jag också tycka om. Men nej inte alls. Och sen så läste jag en bok som var så dålig att jag skrattade och fnittrade. Jag hade jättekul, men den är jättedålig. Jag kan inte rekommendera den här boken. Om du inte vill ha någon lättsam... nej, vänta, jag kan inte. Det i alla fall, det är Den smarta kvinnans handbok i mord av Victoria Dard. Uttalar man det Dard? I alla fall. Det är en bokklubb som blir inlåsta i ett hus, insnöade i ett hus och en dör. Jätterolig premiss. Vi bestämde oss för att läsa den i bokklubben. Alltså det här var så dåligt. Jag skrattade så mycket. Jag himlade med ögonen. Alltså jag hade kul, det hade jag. Jag hade roligt för att det var så dåligt. Osympatiska karaktärer. Så himla dålig plott. Alltså det var så dåligt liksom utfört. Så dåligt utfört. Det var liksom ingen tanke bakom. Man bara skrev. Alltså det var ingenting hörde någonting ihop. Och och sen när man fick veta liksom så här, när det löste upp att det var besvikelse, antiklimax, den är jättedålig den här. Jag tyckte den var jättedålig. Men däremot, jag hade kul, jag hade roligt. Man gillar inte någon av karaktärerna, men ändå, den var jätterolig. Men den var inte bra. Jag kan inte rekommendera den här med typ såhär straight face, det går inte. Och sista boken som jag måste prata om, som jag tyckte var jättedålig, var ju ännu en slumpenbok, ni vet. Slumpen väljer en bok varje månad och det blev Good Morning Midnight, Lily Brooks Dalton. Där vi följer med en astrobiolog, han är kvar i Arktis. Någonting händer i resten av världen, hans team åker tillbaka, han väljer att stanna kvar. Och sen helt plötsligt så hittar han en mystiskt barn. Och sen så får man följa med. Samtidigt så får man följa med ute i rymden. Då är det en besättning på något rymdskepp där. Så man får följa med de här två. Så det här rymdskeppet har förlorat kontakten med jorden. Och de fattar liksom inte, hur ska vi göra? Vi är på väg hem. Hur ska det gå? Så någonting har hänt. Jättebra premiss, eller hur? Alltså jag är så arg. Jag är så arg på den här boken. Som sagt, jag ska inte säga så mycket om det för att jag har läst vlogg om den också. Men alltså, man får inte... Nej, den var så dålig. Och den här snubben, astrobiologen som sitter där, eller är fast på jorden, han är så en extremt obehaglig person. Vad är det för idiot liksom? Jag bara kommer tillbaka, saker och ting kommer tillbaka nu och jag blir liksom frustrerad och arg på hur dålig den här boken var. Öppen slut kan jag börja med att säga. Och ni vet hur jag känner för öppna slut. Nej. Jag ska inte säga så mycket. Jag känner att jag måste gå ut. Jag måste börja det här året med positiv energi. Jag har gjort en läsvlogg. Jag länkar de recensionerna och läsvloggarna. Jag länkar saker och ting ner i beskrivningen om ni vill liksom veta lite mer om handlingen. Eller vad jag mer tyckte om böckerna. Så kan ni få ta del av det där. Men den här, nej. Den här, don't do it. Och det ska finnas tydligen en film. Och jag har hört att den är inte heller så bra. Så då har vi listat sämsta böckerna för 2023. Vad tycker ni om de här böckerna? Håller ni med mig eller är jag helt ute och cyklar? Prata med mig i kommentarsfältet, så hörs vi där. Och sen så är jag inte tillbaka. Just det, nästa vecka så ska jag prata om de böckerna jag DNFade. De böckerna som inte ens var värda att läsa klart. Så vi hörs nästa vecka. Ha det så bra. Hej då!